Är det många inne nu eller? Nej, det är bara Dingo och ja, Miss. Jag vet inte vad man uttalar hans namn, Missu. Logga in Måns, kolla hur många är inne. Precis det jag sagt till många som är inne. Nej, jag kan inte. Och sen så följer du med oss på eventet. Nej, jag kan. Alltså Jocke, ja. Någon måste vara kvar i stan så han kan trycka på knappen. Ja, jag hänger med. Vi har Jakob som extra. Ja, just det. Nej, jag lovar, han kommer ta betalt för det. Okej, det är sant. Okej, man måste stanna där. Du behöver inte logga in. Det var någonting som vi känner att Jakob hade gjort på riktigt. Han hade bara, nej, det var inte. Jag vet inte, alltså hur ser kartan ut? Var är närmsta inte genererat? Ingen aning. Jag tror inte ens kartan är uppe. Nej, just det kan han inte nära. Nej. Ska vi börja då? Ja, gör vi. Men hade inte du ett ställe som skulle vara nygenererat? Sa inte du det förut? Ja, alltså... Jag vet inte om det är nygenererat där, men tanken var att jag skulle göra en lobby där man skulle liksom kunna göra flera nedergångar till olika ställen. Liksom. Så det är inte säkert att just där är okay. Nygenererat. Ja, men vi åker bara någonstans. Så. Däremot ska jag tänka mig om vi åker typ... vad ska jag säga? Jag vet att Sissa har något ställe åt det här hållet. Det borde vara typ det bästa sättet. Jag vet inte hur lång tid det tog, men jag insåg precis att det är ganska risky att vi åker det här hållet egentligen. Varför? Ja, just det. Vi ramlade ut av världen och dör. Nej, jag tänker på... För att, jag vet att Sissa hade något ställe här förut, men grejen är att det kan vara så att de kanske har täckt över det. Och nästa stopp i så fall är Farmania, och det är typ 100 000 block här. Ja, just det. Dit har jag åkt förut. Många is. Jag har inte ens varit där. Ska vi åka dit och bara flyga därifrån, eller? Ja, du kan väl göra det. Okay. Jag har varit där förut, faktiskt. Åh, oh, vad fint. Hej! Ja, oh, jävlar, jag gick fortare än vad jag trodde. Åh, nej. Hej! Ska vi se, vart går vi nu för att inte komma tillbaka till staden? Jag är typ hit. För att inte komma tillbaka till staden? Ja, jag tänkte så inte flyga åt samma riktning som... Ja, som, just det. Ska vi bara flyga åt detta hållet då, eller? Ska jag trycka på era knappar? Okej! Okay. Nej! Nej, alltså jag hatar när det renderar dåligt att åka såhär. Tänk så bara, åker man in i ett berg? Och hur vågar du, Jocke? Vadå? Måste ju gambla lite. Vet du, hur ska vi ens veta när det är nygenererat? För det är typ, vi har ingen aning. Det är typ inget på land som är nytt. Finns det inte träd eller sånt som är nya? Ja, det är sant, men växer de... Eller såhär buskar? Ja, det har jag faktiskt väldigt dålig koll på. Wow! Här! Ja, det är det jag menar. Okej, okay, till mitt försvar, jag visste inte att det var en random stenmur. Jo, men... Här var det vatten som rann ner. Är så? Ja. Det var vatten som inte hade renderats in som brann ner typ. Då borde vi vara i en nygenererat. Då försöker vi bara leta ut en grotta. Bara hugga oss ner. Här. Ja, här är massa grottor. Ja. Ja, här är koppar ju! Okej, men då är vi nytta. Åh, koppen! Pog! Man kan ju ta det med... Fortune pickaxen, för du ska ju bli sån här, ja, precis. Ja, just det. Man kan ju göra så nu. Här har vi en större grott. Jävlar. Kom igen, kom igen. Ja, här tog det slut. Ska jag flyga en liten till bit, eller? Ja, om vi inte hittar någon mer. Här är en grotta också. Jaha. Ja,
i flygan till en liten bit. Ja. Här är en ravin. Här är kanske lite lättare. Oh. Ja, men. Där är en ny buske, va? Här är kopparen. Vi hittar de där taggen. Jag tror jag... Ja, fast jag vet inte riktigt vad de gör, men... Kolla, här är en sån här buske. Jag ska se, vänta, jag ska ta lite koppar. Den där buske leaves, eller vad fan heter de? Ogräs, typ. Ja, just det, de gör. De vill man nog ta med sig, tror jag. Jag vet inte, oh! Vill, helt... vill man? Jag vet inte. Det gick inte att ta upp. Nej, säkert måste man ha en sax. Det är mer här uppe. Ja, jag har... kan du göra en sax. Ja, jag har iron på mig, så... Va? Det är en häxa här någonstans. Enderman. Åh, här var den. Jag hittade häxan. Ah, kasta poison. Oh. Jag vet typ ta med mig så många nya. Är det en sån där axel eller vad? Va? Kom till mig. Axel lalalala. Ah. Boy, kom till mig. What the fuck är det där? Jo, det har jag sett på en farm. Det där är såna som dödar bläckfiskar. Kolla, what? Kolla där bakom dig! Det är en lysande bläckfisk! Ja, just det, de gör. Nej, då kan vi döda. De släpper någon sån här typ glow-sak. What? Det här har inte jag sett. Vad är det för något? Det är typ... Det var det där monstret som... alla fick vota på typ om det skulle finnas med i Minecraft eller inte. Okej. Okay. Det, typ, det fanns typ tre olika val. Antingen typ så här, en var typ en gul ko, en var en så här jättecool typ boss village eller liknande grej som finns uppe på bergen, och sen fanns det den här glow squiden, och alla röstade på glow squid. Ja, det är mest useless. Ja. Fan vad bra. Den där kossan vet jag inte om det lät så bra eller. Nej, där. Vänta, ofta de här blocken finns med också. Fan vad du hittar grejer. Här nere finns nya block. Va? Men då finns ju till... Skulle inte det här finnas vid... Nej. Jag får att det skulle finnas vid någon, men tydligen inte. Men kanske det sen till nästa uppdatering som det är under noll. För det här redstone, eller? Tror det här ska vara ett block som ska finnas bara under noll. Deep slate redstone, ja. Slate. Jag får med man kunde göra vanlig... Man kunde göra en pickaxe och det där. Oh. Tror du att jag kan... Ja, just det. Jag vingar det. Jag har kört så mycket kant till SMP så jag glömt att vinga en grej. Jag vill bara hitta den där jävla grottan så man kan få kristallerna ifrån. Ja, just det. Ja. Det är de som man gör... glaset då. Ja. Wow, vad är det här? Den har brunt block. Vänta, jag kommer till det. Dripstone. Åh, det är... Åh, oh, kolla här! Ja, oh. Det. Ja, det var allt. Vad de hade? Ja. Det måste ju finnas mer någonstans i närheten. Det kan inte bara vara det. Jag har två stycken dripstone. Nice. De kan faktiskt vara bra att göra typ så här. Man kan ju säga typ göra någon slags typ lava farm har jag för mig nu. Så, ja, typ, jag har sett det. Det ska jag försöka samla ihop så jag kan göra det. Frågan om det kanske ska hitta något nytt ställe. Ja. En ny stad. Här är en till sån här drypp... Nej, vad heter de? Oxelodd eller vad händer så? Axelottelossel. Axelottelolotel. Axelottel. Jag tar din workbench om du inte ska ha den. Det är ja, jag gick upp i här. Jag tror inte det finns något där alltså. Jag är i en mineshaft just nu.
Fan, lyckades du ta det så jävla konstigt? Nej, ingen aning. Jag har typ gått vilse också. Alltså, oh! Vänta lite. Hittar du? Jag hittar en sån. Jag vet inte, eller hur säger du? Nice. Jag bara skriver. Ska jag skriva koordinaten i chatten, eller? Ja, gör det. 15, jävla lågt ner. Är det bara slå sån här med Fortune, eller? Då vet jag inte. 16 amethyst, tror jag. Jag antar att det måste växa färdigt först, för jag slår på en sån och då får sanden. Eller det droppar ingenting. Ja, jag tar lite sån här blocks nu. Ja. Det är roligt ljud. Mm. Jag vill inte bygga. Kan vi ta ett projekt och tillsammans och bara bygga med bara det här lila blocket? Ja, visst. Hämtar du materialet? Ja, nej. Det får inte hjälpas åt alla. Hur har jag redan fyllt inventoriet? Ja, jag har också det.